You wake up, housed up, round round in it, lost and on that. This diamond, my diamond, this rock, my rock. I woke up like this, I woke up like this. We flawless, ladies, tell them I woke up like this. I woke up like this, we flawless, ladies, tell them say I look so good tonight. Jag har inte koll på det här. Och mima. Men vad fan ska jag kan ju inte låten. Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag sitter jag här med ingen mindre än Felicia! Vi tänkte alltså oh my god. Vi tänkte att vi skulle göra lite så här challenge. Jag vet inte riktigt vad vi ska kalla den, nu får vi se i titeln. Men det går ut på att vi kommer dra lite lappar och så på de här lapparna så står det olika namn, olika svenska youtubers. Och så ska vi sätta dem här på pannan. Och vad händer sen? Vi ska typ imitera dem. Ja. Ja. Det blir egentligen. Yes, youtuber! Whatever! Ja, men så tänkte vi också att ni men, får vara med och ja, men precis. I kommentarerna. Ja. Oh my god, förlåt. Ni får jättegärna vara med i kommentarsfältet och gissa tillsammans med oss. Ni kommer fatta vinkeln när vi kommer in i hela videon. Men fuska inte, så skriv innan vi har sagt vad det är för svar. Ja. Ni fattar grejen. Okej, ska jag börja? Och då får du imitera. Oh, för fan, nej, du får imitera. Men jag sätter den i pannan och då imiterar du. Då vill jag börja. Nej! Men du såg jag. Vänta, jag vet. Nej men gud, det är jag! Åh gud, förlåt, jag skriker. Jag bara, vad är det här någonting? Jag vet inte. Nu är det jag som ska imitera, det här får jag lite panik av. Okej, okay. Den här är lätt. Vem är det som brukar göra så? Alltså bara... Kom igen nu, kan du? Skämtar du med mig? Jag kan inte just det man gör när man skakar på arslet. Ja, Manfred. Ja! Skaka på arslet, ja, Manfred. Nej, men jag tänkte bara så här. Det här är första och enda gången du kommer få se mig twerka. Lucky Doris! Upp och ner. Nej, du var rätt! Oh my god, alltså här borde jag få säga vissa saker kan jag tycka. Ja, men kör bort. Men ew! Hur fan vad den här människan kommer att hata mig! You guys, I love you! Mika! Men vad gör du? En liten tofs. Du sitter i pannan! Jag är så svettig! Okej, okay, om jag har en tofs. Lilla mi! Okej, jag säger en ledtråd. Ponny svans. Tänk dig det här att det här är... Really bitch. Really? Sad. Åh oh, nej, jag får panik, jag får panik. Oh my god. Vad fan är namnet? Oh. Kejo! Va? Det är en grej som den här personen är ganska känd för. Det är typ så. Jag fattar mig med. Hej, alltså en kram. Ja. Krama kameran. Det är en youtuber. Ja, men jag fattar ingenting. Den här människan är verkligen all over the place. Bea! Ja! När hon kramar så bryter hon ryggen av en. Kan inte jag märkt. Hon kramar och så bara... Jag får bara det där jag har.
Är det jag som ska över pannan? Nej, det är fan för... Hur fan ska jag klara av det här? Förlåt om du tittar på det här. Ta inte illa upp. Två. Två chips, en cola. Ja. Fan vad jag vill ju inte säga något. Och då tänker jag, ska jag illustrera honom och bara hello. Och sen måste jag springa så här, då ska jag bara hello. Och sen liksom hello. Det är hans redigering jag gett mig också när den här ja, men hur fan ska jag kunna ja, precis, jag bara och gud, det låter dock så gärna bara dums, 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 dums. Är det sista jag ska ha i min panna? Ja, det blir det. Ja. Nej. Jo. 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 För nu är det ju du som ska, för jag gjorde ju. Ah, ja, ja, jag fattar. Okej. Okay. Eller? Ja, du sprang runt här och skrek. Det är bra på. Åh gud. Är det något rätt håll? Ja. Skål! Gud. En boll. Lucetti! Simon Lucetti! Alltså, den jävla alltså bästa, Lucetti, jag vet. Så, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Vi gjorde en video på Felicias kanal också, as you may know. Felicia Bergström, Felsis, you know. Jag har lagt hennes kanal i beskrivningen, hennes video i beskrivningen. Så gå över och kolla på hennes kanal, because it's funny. Vad gjorde vi med din kanal? Vi körde... Oj. Jag kommer bara future tomteskum. En julvideo i min julserie. Yes. 24 Days of Christmas. Så, gå och kolla på den. Det kan vara lite kräkreflexer och sånt. Ah, ja. Så som sagt, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och tills nästa video så får jag hoppas att ni har det jättebra. Och ja, och så vidare. Puss! You watch me bleeding till I can't.